said. For all the times I've done promises. Hej och välkommen. Eller välkomna heter det ju faktiskt, eftersom ni är fler än en. Idag har jag en liten grej för mig. Och vi ska besudla Peugeot 505. Som min kompis sa, man ska inte besudla någonting med extra ljus, men det ska man visst det. Jag tycker extra ljus är jättetrevligt och en 505 bör ha två rektangulära Bosch Profi. Och det är precis just jämt vad den ska få. För satt hemma en kväll, tog det lite lugnt med folken hemma i soffan och allting, så kom filmen Jägarna upp på tvn. Jag tänkte, den har man ju inte sett på, jag vet inte hur länge, så att där, mitt i en bildsekvens, så står det ju en bil som jag faktiskt är väldigt, väldigt intresserad av. Och det är en Peugeot 505 kombi. Det ska jag ha en vacker dag. Och den hade nämligen sådana extra ljus. Och därför tänkte jag det att, varför inte plocka på två stycken på min då? Jag har haft den tanken ganska länge, men det har väl egentligen alla blivit av. Det är så mycket annat som ska göras, så man måste jobba och man måste greja, så att saker och ting tar lite tid. Men hur eller hur, inte nog med det, vi ska byta grill på den också, för att jag har den utstående grillen och jag tycker inte den är speciellt vacker. Jag vill ha den som man fäller in lite, som har en liten kant runt omkring sig. Ser betydligt roligare ut, men som sagt, smaken är som baken, den är ju delad. Men om någon är intresserad av att se att jag sätter dit extra ljus på min 505 och då besudlar den lite vackert, så häng gärna med. För nu kör vi. Ja, där har vi två olika sorters grillar då. Den som sitter på bilen är väl originalet vad jag förstår, och den andra är från 86. Så den hamnar lite längre in. Jag vet inte om man kan kalla det facelift, men jag tycker att den nya grillen ser betydligt trevligare ut i alla fall. Så att vi klämmer dit den till att börja med. Sen ska vi se om vi inte kan få plats med ett par väldigt schyssta extra ljus. Då ska vi se hur mycket bättre den här passar, för att ja, det lär bli bättre, plus att man får plats med extra ljusen kanske något längre in. Titta! Guld och gutt och gröna skogar, fy fan vad bra det är. Oj, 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 oj. Det här blir bra, nu kör vi på det. Inget mer trams nu. Vad ska vi här? Det här vill vi ha dig. Så, bästa, bästa. Och där satt den som är smäck. Jajamän. Så får det bli. Där ja. Monterad och klar. Jag putsar av den lite, sen ska jag göra med. Jag ska tvätta hela bilen för den nu. Så då kör vi igång och mäter in lite extra ljus, tycker jag. För det här, det blir ju bra. Ja, det blir bättre än så. Jag är väldigt tveksam. Så det här tänker jag köra på. Det här kommer bli kanon! Nu ska vi se om batteriet räcker i den här stacken, för jag orkar inte köra igång kompressorn för sånt liv. Annars får vi ladda. Skit när baret är lite för litet. Sådär ja, då har vi bara ett lite hål och styrt och donat här.
Och de är faktiskt monterade. Så nu måste vi sätta dit vår stabilisatorstag då. Till just nämnda extra ljus. Så ja, varför inte? Vi kör! Hallå. Inte sponsrat ett dugg, men de var inte så dyra heller. Där kommer en massa skruvar flygande med. Härligt, härligt, härligt. Ordning, reda. Det går inte alls. Någonting sånt. Uppså kanske eventuellt. Kanske bra håll där. Där. Ah, jag återkommer. Det här verkar vara raketforskning. Plus att vi måste sätta dit grillen med, annars så kan det gå riktigt fel. Så då har vi fått dit en bit i alla fall. Och här har vi då resten då. Och det blir lite trångt om saligheten här. För att den är för långa. Jag tänkte så här då, man viker ner den. Sätter bara ett hål och sätter en skruv där. Det kommer bli jättebra. Den sitter ju fast i kåpan. Det är bara rätt gott att justera upp dem. Så vi får ta och göra en liten filur här. Ta av en bit. Så jag får naturligtvis korta de här också för att det går inte annars. Det blir ju... Det ser bara konstigt ut. Men vi kör lite grann gör vi. Så där bara blev ingenting av det. Är det någon som har hört talas om trassliga förlängningskablar då? Jag tror inte det va, men det måste finnas någon i alla fall. Jag vet, jag slarvar lite ibland med skyddsglasögon. Och det är inte bra, så ni får inte göra det. Titta här, jul i himlen. Det här blir jättebra blir det. Kanon, kanon, kanon. Och då borrar vi väl lite där då. Så, bara så. Där ska vi borra, precis där ska vi borra. Okej då. Så. Så och så och så och så. Ska vi se om den här originalskruvan som följde med var någonting att ha. Tvivla skarpt på det. Skulle inte det här gå så har jag lite bättre skruvar med lite bättre drag i. Den här verkar funka. Så. Då fäller vi upp den här parten. Så. Och så och så. Så får vi som sagt korta av den här då, för det är nog bäst så. Så blev det.
Och då har man faktiskt justermöjlighet både uppåt och neråt, så jag tog faktiskt på det här. Så jag gör färdigt andra sidan med och sen så återkommer jag i ärendet. Vad ska vi se? Har vi relä här då? Jajamän! Hur ska man gå till batteriet? Jajamän! Blå ut till ljusen. Grön till tillslaget. Och svart är ju jord då, va? Här, titta. Himla snyggt. Och som sagt var, jag satte det där lite snyggt så ska man här. Och då är det inte i vägen heller. Så, ja. Nu är det väl bara att sätta igång med lite eldragning och lite annat pussel här så syns vi om en stund. Jo förresten, jag hittade en ful kabel här. Var är du? Där, den här ska vi fixa till lite. Den ser inte så jävla kul ut. Så den ska borstas upp och göras i ordning. Ja, då ska vi använda oss av den här lilla apparaten för att se om vi hittar tillslaget till helljuset. Det ska bli spännande. Ja, gillar inte el då på något sätt och vis, men när det kommer ett extra ljus så är det faktiskt inte så jättekrångligt. Så jag tycker vi lägger på lite ström här och sen provar vi. Lyse, det var det. Helljus. Ännu bättre. Vi petar ner den lite vackert där så. Så har vi ström så. Titta, jajamän, 12,4. Vad ska vi se, vilken är bad här nu då? För det vet inte jag. Då får vi in och smyga här. Fan, vi gör så här tycker jag. Vi lånar upp den hit. Där har vi helljuset. Då är det alltså den gråa. Vad händer nu då? Där så. Okej. Då är alltså den grå i helljuset då. Då ska vi gå på den kabeln lite vackert och snyggt där. Då gör vi så. Det där ser faktiskt inte illa ut på något sätt. Fy vad bra det blev. Tänk på svarta kåpor på också. Vilken rallybil man har då. Jajamän. Då ska vi se då. Mina damer och herrar. Lyser den här? Det vet faktiskt inte jag. Men jag tycker att vi kollar i alla fall. För det är det väl värt. Jajamän. Och hade jag fått tag i gula lampor idag till extra ljusen så hade jag satt i det, för det sitter i halvljuset nämligen. Och till min stora förtret så upptäckte jag att den här lamporna slocknade hela parkeringen med, så där måste man göra någonting åt den med. För köra runt enögd, det är inte riktigt min grej. Men, det verkar ju funka det här. Nu ska vi se hur det ser ut med kåpen med. Det kan bli olidligt spännande. Ja, varför inte? Det där ser faktiskt ganska så fräsigt ut tycker jag. Men, då har man besudlat sin kärra med två extra ljus då. Det känns helt underbart faktiskt. Så nu önskar jag en väldigt, väldigt trevlig dag, kväll, vad det nu än blir. Som sagt, sitt inte hemma, hitta på något, skruva med något, gör något. Ha det jättegott, gilla, dela, prenumerera.
Så hörs vi av i nästa film. Hej!